Hej YouTube! Idag tänkte jag ta mig an en spelserie som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Nämligen Age of Empires. Tänkte vi skulle köra några games Age of Empires 3. Nu när Microsoft har utannonserat att det är på vägen 4. Tänkte det kan vara bra att värma upp med 3. För ni som inte har kört Age of Empires tidigare får ett hum om vad det är för en spelserie. Det är ju ett så kallat RTS, realtidsstrategi. Som jag själv har gillat väldigt mycket. Ettan som sagt hade ju release 97. Och jag har kört spelserien sedan dess. Så att jag ser ju väldigt mycket fram emot 4. Ska bli riktigt roligt. Men jag får väl heja mig till dess. Och köra Age of Empires 3 så länge. Ja, nu kör vi. The number you have dialed is not in service at this time. Kör väl en vanlig skirmish här. Frågan är om jag skulle välja. Kommer inte ihåg vilka som hade alla vänta här nu. Där har vi London. Jag tar dem får vi se. Då tar vi play där. Så kan vi köra mot. Vilka ska vi välja? Gillar ju inte att köra mot indianerna. Jag vet inte varför. Jag tycker inte det är lika intressant. Ryssarna kan vi ta. Ta väl en Great Plains här. Nu ska vi se. Där är han. Så. Nu, vad har de för limit? De har 7. Vad har vi där? Nej. Ready. Right. Yes. Right. You won. Yes. Right. You won. Så nu placerar vi honom hos bufflarna där. Commandment. Ett litet hus här. Nu ska vi se. Har inte de... Här kanske. Outpost and the build limit increase. Ja, precis. Tänkte jag skulle bygga och ha en jävla massa vakttorn. Se hur det blir. De kostar ved, ja. Så vi har en marketplace här också. Right. Right. You won. Right. Yes. Right. You won. Yes. Tänkte jag skulle störa ryssarna lite. Yes. You won. Yes. Right. Vem är det som väntar på något? Yes. Ah, okay. Yes. He won. Yes, he won. Your lack of skill at treasure hunting probably right. Demonstrates that you he will won. Be surprised by yes. The size of my right. Army. Yes. Ska vi ta Vick? Jag gör den. Men nu som sheep. Jag kommer knappt ihåg vad allting är om vi tar en sån. Get ready, right, he won. Jaha. Jag har inget gul så jag. Det kanske vi skulle ha. Vi tar den då. Heil.
pocus där. Yes, commandment. Right. You won. Right. Astaire! You won. Right. You won. Astaire! Yes. You won. Yes. Right. You won. Yes. Sorry, grieved. I may not steer her. Kan jag bygga dem samt? Nej. Ja, vi får se hur det här går. Det kanske går åt skogen, men skitsamma. Ready. Richt. Bygger väl den... Den där kanske. Hoppas inte att förstör den här nu. Commandment winter. Heil i Menasov. Ska vi se, det känns inte riktigt som jag har kontroll på läget. Fokus där. Yes. Jag tar väl, jag tar två sådana och så tar jag lite bönder till. Jag bygger en saloon. Kostar 200. Sätta den där. Tire. Ready. Yes. Ta backen i dem där. Yes. Focus där. Tile. Yes. Så nu. Okej. Okay. Tire. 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 I menar så. Forster. Kommandant Forster. Ja, då ska vi se. Så, sen tar vi dance hall för att se. Yes, ready. Ta en timme och sätter väl den. Där. Rikt. Se om jag ska uppgradera den kanske. Nu kommer väl de med jordens jävla armé här snart. Det är något som skjuter på mig, jag vet inte riktigt vad det är. Ja, det är väl lika bra så sätter en ett torn till här. Det verkar som om de vill ta köksvägen.
Yes. Richt. Richt. Ready. Richt. Nu ska vi se. Jag kör med engelsmän. Ja, då får man väl en bonde när man bygger ett hus. Så. Ja, jag bestämt för att de ska inte hugga ved. Ni ska göra ett ruffla. Så. Forster, ready. Forster, heil, okay. Och den andra får hjälpa till och jaga mat. Och vad har vi här? Ja. Ready. Forster. Ta några bågskytte. Jag bygger en barack. Commandement. Forster. Nu gör så här. Han får bygga ett jakt. Han får sätta det. Rikt. Yes, you och de får byta guld med 6 stycken. Så har vi... Yes. Jag kan nog tänka mig att ta ett par bönder till. Vi ser... Jag tar den. Come on, man. I mean, hi. Jag tänkte mig som så att jag skulle vänta på att jag inte skulle attackera. Jag ska låta dem attackera mig. Nu ska vi se vad jag ska göra. Jag ska skjuta veden. Då kan vi ta... Jag kan bygga 13 stycken. Det är ju ganska kaxigt. Jag bygger väl på här då. Commandement. Det kostar ju jäkla mycket ved. Men bönder har jag råd med, så det är väl bara att bygga på. Jag har lite mycket guld. Pikeman, ja det kan vara bra, honom kommer med hästar. Hade jag inte mer utrymme där för att bygga några hus. Yes. Richt. Bygga två hus där. Får jag dessutom lite mer settlers. Antagligen 5 till. Antagligen 5 bågskyttar också. Commandment. Tar vi ett hus till, tror jag, sätter vi där någonstans. Ska vi sätta den där? Rikt. Forster. Ready. Yes, I will. I mean so. Så där, nu borde jag väl ha så jag klarar mig en liten stund. Sätta och... Jag vet inte, jag har inte zoom. Det är fortfarande veden som är springande punkten. Bågskyttar och 10 park, men det borde ju kunna hålla stången lite grann. Nu har jag inte så mycket mat. Kanske skulle ha några bönder till som samlar mat. Men det är klart, när jag är färdig med mina vakttorn behöver jag väl inte så mycket mer att sätta in till det. Det ska bli ogenomträngligt. Värsta är väl om jag har byggt in mig ett hörn nu och vill bygga. Jag måste nästan kolla där. Om jag bygger en plantage, ska jag sätta den? Kanske. Där kan jag ha den i alla fall. Nu är jag... Hoppsa.
Ja, det där var det. Ja. Att bönderna skulle komma lite för långt ut. Men annars gick det väl bra. Jag får bygga en... Kan jag bygga en windmill precis där? Nej, jag blir bra. Får man hjälpa till med det. Jag bygga en plantage här. Herre tack, ni ska inte komma här och tro att ni ska jaga mina buffla. Det är ett jävla sätt. Det kan ni ju genast glömma. Stack de den? Hoppa. Så kan de bygga ett fort där, så det tänker vi väl inte till. Ska vi sätta någon mer vakttorn? Då kan jag bygga ett här då. Ready. Hur många vakttorn har jag? Står det någonstans? Om jag går in här, just det. 11 av 13. Så nu bygger vi två till, så har vi, så vi klarar oss sen. Sätter väl in... Ska vi sätta den här kanske? Korrekt. Ready. Och ni får sätta en här bak, täppa till hålet där. Ta den. Uppgradera lite. Se om vi kan ta några ord. Ska vi ta fortet kan vi ta. Den där måste vi ta också, har jag glömt nästan. Så, då ska vi se om de bryter ved här borta. Och ni får hjälpa till att ta två som kan hjälpa till med guldet. Så, sen ska vi ha, precis, vi ska ha fortet, tar vi väl här. Uppgradera bomen. Commandment, yes. Nu har jag alla vakttorn jag kan. Jag behöver inte så mycket ved till. Guld kan ju gå åt förstås. Jag ska bygga en stable. Ska jag kan bygga det där. Sen ska jag bygga en artillery. Kan vi sätta den? Sätter vi den där kanske. Rikt. Ready. Alltså guld och mäster. Ja, då är det egentligen bara för mig att vänta. Det går faktiskt att vinna på det här sättet också, tror jag. Vet jag att jag har gjort någon gång. Blev lite förvånad, men poängen är att motståndaren inser ju till slut att de inte kommer kunna ta sig igenom det här. Ja, det kan man ju såklart göra om man har bombardier, men eller vad det heter, men ja, har man inte det, då blir det ju svårt. Commandment. Yes. It was. Yes. Yes. My native warriors can easily trounce yours, especially since you do not have any yet. Så vi får se vad de gör för någonting, om de tänker försöka sig på att attackera, det hoppas jag väl. Annars är ju det här ganska onödigt. Vi ska se om vi kan bygga några roligt så länge, vi kan bygga några sådana. Då kan man bygga lite hus, för det har jag dubbelt med. Smälla upp ett par kåka här. Korrekt. Se vad snabbt det går när man har den här, så att husen byggs snabbare. Uppgradera här också, ja. De här tänkte jag på. Den heter Mortar, ja, just det. Den som skjuter väldigt långt och gör mycket skada på byggnader.
Min favorit är ju annars Falconet. Den är inte så bra på byggnader, men har man 10 stycken ungefär så är det inga problem i alla fall. Men såna boskit. Gjorde jag några hästbitar? Det gjorde jag inte. Jag tar 10 stycken. Då tar vi 5 till såna. Och så gör vi några Falconet. Jag kan väl bygga nästan 5 stycken. Jag behöver lite mer guld, men det får jag väl. Jag gör så här. Och det här gör jag alltid för. Sälj red för guld. Så, hinner jag? Ja, nej, ja. Det är samma alltid när man ska göra någonting så går det i stöpet. Ja, skitsamma. Ready. Tillgöra commandable orkester. Yes. Jag tror jag har så här klara med snart. Ja, titta. Nu ska vi se här. Nu försöker de sig få ett litet antal, ska vi se om vi kan stoppa det. Jag kanske skulle ha satt fotet längre in, inser jag nu. Så att jag hade fått skydd av vakttornen, det var ett misstag. Men som ni ser, ingen större skada skedd. Bowman och Pike, men jag tar dem i samma så, och sen tar jag hästarna i en trupp. Så tar jag dem i tredje truppen, så. Ronin. Kunde ju vara kul för oss. Nu ska vi se, nu är veden slut. Får vi kunna, här kan vi hugga. Nu har jag ju inte skitmycket resurser, men kommer bönderna här och tror att de ska jaga på min mark. Det kan ni glömma. No. Oh shit, oh shit. Det är så bra också. Ska vi se om mitt försvar är något att ha då? Den möller ju ner ganska bra, tycker jag. Jag skickar ut hästarna mot den här bara. Kanonerna vill man ju inte ha. Ja, det. Det funkar ändå hyfsat, tycker jag. Jag vill bygga på lite grann. Bygga upp förlusten. Bygga några kanoner. Ja, måste jag bygga mer hus igen. Yes. Rist. Det är kvar. Yes. Ready. Focus that. Yes. Det kostar ju på en del guld och bygga kanoner, det är ju det som är nackdelen. Så att därför kan det vara bra att ha två plantage av den anledningen. Som sagt, man kan vinna på det här sättet, men det är ju... Jag kan ju inte svära på att vi gör det, så att det är väl lika bra att vi går och försöker söndra lite. Hur många hade jag här? 7 stycken, ja, direkt. I mean so. Kan vi? Ja, vi kan inte uppgradera henne. Ready. I mean. Come on, so. Yes. Yes, I want. Vi bara testa, får vi se. Yeah, want. I mean so. Som sagt, jag behöver inte vara orolig för att de ska inte ha min stad i alla fall, för det lär de ju inte kunna med att jag är borta. Kan döda lite bönder på vägen. Hoppsan. Möter upp med boskiten. Yes. Yes. Ja,
Har vi något vi kan köpa här? Vi kan... Nah, det är inte nödvändigt här. Vi kan ta oss här. De har ju hyfsat mycket gubbar ändå. Yes. I wall. Yes. Yes. I wall. I menar så. Nej, då har man gör bort sig till exempel. Vi rider in med alla ryttare. Och så möter man ett gäng pikemans. Och så har man inga ryttare sen. Det är ju... Det har hänt några gånger. Det är lite halvtråkigt. Ja, det här borde ju funka. Jag har ju inte varit och sett hur mycket de har byggt ut där, men... Jag kan inte tänka mig att de ska ha så mycket att sätta emot sig, i och med att de, det kostar rätt mycket. Som sagt, kanonerna kostar ju 400 guld. Och de har ju bränt ganska många kanoner på att gå in och attackera mig. Så att därför så har dock ett fort där. Vi bränner ner towncentret sen då. Går vi in samtidigt med gubbarna. Ja, som sagt, forten är farliga. Pikemen kan vara farliga också. Hoppas jag kan. Jag tror jag hinner nöta ner fortet. Sådär, då är det egentligen bara att söndra vidare. Låta soldaterna göra sitt, så att säga. Det är inte så att de kan inta mitt, min stad precis, det är ju... Jag går väl in med trupperna lite längre. Vad är det, en factory? Men det är som sagt, man vet ju vad man tycker är roligast. Det här, jag kan ju tycka någonstans att det här är ganska roligt. Bygga upp ett försvar samtidigt som man håller på att bygga upp sin armé. Nu är den här armén ganska liten. Ja, nu gick det ju ändå som ni ser. Nej, men man kan ju gå in med 40 stycken bågskyttar och kanske 15-20 falconets. Kanske en 20 stycken ryttare, då är det ju saken ofta klar. Det beror ju på lite hur mycket, ibland har de ju mycket vakttorn och sådär. Då kan det vara bra att ha de där mortar-kanonerna där. De är ju väldigt sörliga och väldigt dyra, men väldigt effektiva mot byggnader. Så det brukar räcka med 3-4 stycken bara. För att man ska kunna... Så de hade ganska mycket kvar ändå. Men det hade ju inte varit något. Man hade ju möllt ner det här på... ett par minuter. Ja, det var väl det gameplayet för idag. Syns nästa gång. Peace out.